Ja, man filmar lite också. Sån. Pip. Ja. Ja. Pratar så fort. Ja, pratar du så fort? Ja, vad är det du prövar att säga? Ja. Oj, oops. Ska du sitta på med Michelle lite grann? Vi är på en hand. Hallå. Hej. Ja. Hej. Oj, ursäkta, det var kvällen. Ja, jag kan skrämma. Du skrämmer. Nej, här. Här kan det vara. Det är inte på mig sånt. Thank you.